Nilla Fischer, ni har precis, eller för några timmar sedan, slagit ut Brasilien i OS i Rio inför 80 000. Hur känns det nu? Det känns helt fantastiskt. Det är lite svårt att ta in än så länge, men det är helt fantastiskt. Kan du försöka på något sätt sätta ord på de känslorna ni hade när ni slog in, eller när Lisa slog in avgörande straffen? Ja, det är ju svårt att sätta ord på det, såklart, men alltså total lycka, total eufori och typ en känsla av att fan, vi klarade det. Och nu ska vi bara ta guldet också, så att, men total lycka är väl det jag kan säga. Vad säger du om matchen annars som sådan? Var det perfekt enligt matchplanen, eller hur känner ni där ute? Jo, det kändes bra. Alltså, vi jobbar ju med vårt kompakta låga försvarsspel, och det gjorde vi väldigt bra också. Sen perfekt var det inte riktigt. Vi hade önskat att vi kunde ha lite mer boll och lite bättre leverans på våra omställningar. Men det får vi jobba med till finalen istället. Hur skulle du beskriva den här resan från att kanske ha varit lite ifrågasatta efter gruppspelet och plötsligt liksom superhyllad och älskade i hela Sverige och nu i final? Ja, alltså det är ju i fotboll, eller nästan i all sport, det är ju väldigt små marginaler, så att det är en fantastisk resa såklart med först kvalet och sen som du säger, så inte så jättebra spel i gruppen, så att, men nu har vi gjort det jäkligt bra och vi har jobbat väldigt hårt från första början, och det har gett resultat i de två senaste matcherna. I Champions League-finalen tidigare här i maj så hade du en lite mindre bra straff där ni förlorade på. Idag fick du gå fram och sätta den. Hur kändes det? Tvekade du någonsin att ta en? Nej, alltså det, när det väl är straffar så är det bara att gå dit och försöka göra mål. Och idag var mina ben lite piggare än Champions League-finalen, så att, det var lätt att koncentrera sig. Så att, det var väldigt skönt att se den gå in i mål. Och nu har vänta Tyskland, som ni har mött ganska många gånger, blandade resultat. Hur ser ni inför den matchen? Ja, taktiskt just nu så går det inte eller liksom kommer jag inte på någonting, men vi ska såklart gå in med ett jävla anamma och försöka störa dem väldigt, väldigt mycket i deras anfallsspel. Så att, men vi får se vad PSA säger, om det blir lågt försvarsspel eller inte, men det är klart att vi har alla chanser till att vinna. Kanske dumt att ändra ett vinnande recept. Ja, just nu så känns det ju lite så spontant. Så att, vi får se vad chefen säger här.